välkomna till kanalen Diesel-Linus. Det är faktiskt jag som är Linus. Idag ska vi se vad jag ska hitta på för tokigheter. Diesel-Linus, ditt original på YouTube. Häng med. Ja, hej och välkomna till en video. Här står den här lilla Saaben i alla fall. Men det är inte den vi ska prata om idag. Den ska på vinterförvaring, för det börjar faktiskt bli kallt och sådär. Så den ska få åka. Men, ja. Det är en liten trevlig grej. Nu kör jag upp ett filter med min Coastlow där och grejer. Ja, den var ju poppis på kanalen. Det är roligt. Den är poppis hos oss med. Vi tycker jättemycket om den här Saaben. Men idag ska vi prata om något helt annat. Ja, det hände ju en sak igår kväll då. En kompis med hade en ganska trevlig Mercedes. Och jag sa ju, den där vill jag gärna köpa dig. Och då sa han, nej det går inte. Nej, okej. Okay. Men vi kan byta, sa han. Ja. Tänkte jag, mot vad då? Ja, då vill han ha min 190 diesel. Jag sa, jag har ju letat länge 190 diesel alltså, men jag tror det är enklare att hitta en 190 diesel igen än att hitta en sån här Mercedes igen. Jag hoppas ni hör, jag har en mic som är fin, jag har en micboll, jag har allting jag kan, men det är verkligen blåsigt och höstigt ute. Men vi ska egentligen göra en shoppinglist på den här bilen idag. Vad måste jag köpa in? För den här är inte lätt att hitta delar till. Och sen så kommer vi... ni får hänga med. Jag visar den bara. Den kanske inte kommer synas mer på kanalen. Men ni får se den i ett avsnitt nu. Bara vad det är och hur historien är, vad jag tänker göra med den. Så att vi vrider på kameran och allting. Och så tittar vi. Vad i helskotta har jag köpt? Ja, är ni beredda nu då? Vindtunnelns fiende. Mercedes 508D. Ja, de här var ju kända som man säger, lätta, tunga lastbilar som gick för distributioner och allt sånt där förr då. Det är en låghyttare för en 508. De finns ju även en buss då, de höghytt. Det finns nog även som höghytt när de är flakbil. Men den här är ju, den är flakbil från början men är sedan ombyggd till husbil. Och med flak då. Så den är ju alltså reggad med ett flak så här. Och med någon slags husbis på byggnads 28 flöjt som ska stå i flaket. Så att den är ju som den är nu B-kortsregistrerad. Ja, ni kommer ju utreda det här värre än vad Clark Olofsson är i alla fall. Men den är i alla fall idag B-kortsregistrerad. Med husbil på, om man säger. Med huset och allting på. Så får den lasta, tror jag, idag 500-600 kilo kanske. Med den här flaket på utan huset så får den lasta 1500-1600 ungefär, tror jag. Jag kommer fram till. Vad är tanken med den här då? Jo, tanken är ju att den här rackaren som står här. Det är ju en bil jag verkligen älskar. Det är min Mercedes Sprinter som ni vet. Den tycker jag väldigt mycket om. Men... ja, det är ju inte riktigt Linus. Jag har ju... linusificerat den med piper och kapslar och allt möjligt och massa jävla blärblär, men jag finner mig inte, känner mig inte så hemma. Det är liksom ett dött ting. Det är som en, jag hade en Volvo XC70. Det var världens skönaste bil att åka i, men det var ett dött ting. Saaben är inte ett dött ting och Fågelfan är inte ett dött ting. Dodgen är inte ett dött ting. TDT'n är inte ett dött ting. Det är liksom någon slags känsla när man sätter sig i dem och åker liksom. Man känner liksom att fan vad kul det här är. Sprinten är mer så här, ja, den är jätteskön och den går att åka liksom med lass bra, och den är bra att lasta och den är helt suverän alltså. Men jag får inte den här riktiga labbkänslan. Nu låter det här riktigt jävla klischigt, men ni som är intresserade av bilar och håller på med bilar, ni förstår det, och jag är för dum för att vad heter det? Censurera sånt här. Det här måste ju liksom folk... Det här är ju som det är. Liksom. Då säger jag det. Även fast jag är offentlig då. Men... ja, nog blarrat. Mercedes 508. Behöver ju fixas. Den är idag besiktad. Vi skulle köra hit den. Det visade sig att dess bromsarna satt fast. Framhjulet gick och slå loss. Bakhjulet gick inte. Vi tror att en bromstrumma är sprucken, men vi vet inte. Så idag ska vi bara hissa upp och riva den här hjulen och se vad behöver jag köpa. Den är ju, ska jag försöka liksom att visa lite här, men den är rostig här i nederkant på hytthörn. Den är ju, ja, där balkarna som alltid. Den är ju lite rostig i instegerna. Värst på den här sidan. Där har ni den. Rosthål.
Batterierna har jag laddat, de är dåliga. Inredningen är ju, men fågel fan, kan du vara tyst? Inredningen är ju som den är. Britta ska försöka limma upp taket någon gång. Dubbel din stereo, eller vad behöver ha, dödskalle knopp. Jag har ju provat att åka 80, det finns broms alltså, men det är ju ingen höjdare. För det slår ju och lallar och håller på. Jag har provat att åka 80 km i timmen med den. Det är inga som helst bekymmer. Han varvar ju betydligt mer än sprinter, men inte som en gris då. De har ju gjort någon, ja, habrovink här som man ska kunna plocka bort om man sätter på huset. Men vi kanske tätar det där forever, eller jag vet inte vad vi kommer göra. Eller om jag kommer regga som biltransport. Jag har ingen aning vad jag kommer göra med den. Dörrsidan är ju bra, de är ju alltid i plåt. Det här är ju liksom en stridsvagn av rang. Så det är ju stridsvagn att åka, men den är ju asfrän liksom. Kanske lite för lastbilig liksom egentligen, men alltså, jag tror på det här. Han börjar ju sitt liv, de börjar ju alltid sitt liv som lastbilar. Så ramar och sådär, det finns ju, alltså det finns ju kött att ta, om man säger. Det är ju riktig ram, det är ju ingen så här, som sprinter så här pressad plåt, utan det är ju en riktig rambyggd bil liksom. Och den är fin. Vi ser, vi släppte ju handbromsen och hänger ju där vajen. Den släpptes bara för att jag tänkte om det var där, men det var det ju inte så. Däckerna bak är slut. Så det stora hela just nu, förutom att jag vill bygga om flaket då. För det här flaket är ju jättebra. Men det är ju liksom gjort för mer husbils. Där har det en bärlina. Och där har ni en bärlina. Sen har ni inga med bärlina. Så det är gjort att det ska stå där. Och ska jag lasta på en bil så kommer den aldrig stå just där. Det kommer ju bli där och där. Flaket är idag 4 meter. Jag tänkte göra en knäck här bak och förlänga det med en 50-60-70 cm. Sen är det bra. Jag kommer kanske eventuellt att göra 2 körbanor så här. För jag kommer aldrig lyfta på något hus, tror jag. Men det är i och för sig bra att det är reggat så man kan göra båda. Det som är lite vilseledande är ju nu när man kör utan hus. Då står det bara lämhöjd 35 cm. Då. Och då är ju det vilseledande att då blir det lite tokig vikt i papperna. Men som blir man in och vägt så är det absolut ingen bekymmer att ha en vanlig bil på. Ja. Jag ska rigga upp lite här med muttermaskin och domkraft och palla upp den på pallbockar. Jag har börjat plocka av de här lite innan jag tänkte att jag skulle filma. För att jag tänkte fan, de vill inte se det. Och så Britta, det här kommer de garanterat vilja se. Så det blir ingen serie, det blir ingen how to, det blir inget sånt. Ni får hänga med på en vlogg som det heter, Linus Dag. Och det verkar vara flera som vill hänga med på vloggar. De är helt tokiga de här jävla fåglarna. Ja, vi kör. Ja, en stund senare är den ju upphissad. Domkraft. Och pallbockar. Allt för säkerhetens skull. Nu ska jag starta igång min gamla trogna bensinkompressor. Och sen försöker vi med någon gammal muttermaskin att få den hjulna. Nu stängde vi av den där marvargen. Nu får det räcka. Jag är inte rolig att lyssna på den där rackaren. 1, 2, 3, 6 stycken. Det var ju bra. Vi får där. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, då missar vi ju ingen. Det här däcket är ju skrot, kan man säga. Det här däcket är ju, oj jädrar. Jag vet inte om ni kan se det på kameran, men den har en viss torrsprickning där, kan man ju säga. Fy fan! Jaha! Ja, det är bromsrumma. Den bromsrumman var faktiskt hel. Då går vi över och gör exakt samma sak på andra sidan, får vi se om den är lika hel där. Någon av dem vet jag är sprucken. Det var inte den här i alla fall, men nu vet jag vilken modell jag ska på trumma. Nu tänker ni, varför gör han det här ute nu när det blir vinter snart? Varför gör han inte det där i garaget? Jo, för att jag tror att det kommer få ofantliga mängder med tid att få tag på delar. Därför gör jag det här hellre ute. För
att då kan den stå här i värsta fall. Nu skriker jag för jag lurar på, men i värsta fall hela vintern, för att jag har ingen stress helt enkelt. Jag har ingen lust att ha stress för tillfället mer i mitt liv. Det här däcket är Toast. Och det är inte Toast Skagen, utan det där är en riktig Toast. Ja, här är jag helt paj. Och bromsvätska på hela jävlen av. Ja, här är trumman helt gången. Ja. Och jag sitter också fast, så att... Det är väl egentligen inget för oss att göra, utan vi måste väl vandra vidare in här. Jag antar att det blir nya band eller skiten då, om det dränkt med vätska. Vi går vidare och ser vad vi kan finna. Ni får vara med. Det här är det jag har nu. Jag orkar inte springa och hålla på, så jag tog med Sats Biltemas billigaste sats när Biltema fanns i Linköping. Har vi tur så kan vi klarat med den, men man får passa sig med de här hylsorna, för de här är ju inte gjorda för smack. Smack med andra ord är muttermaskin. Så helst kör med svarta hylsor. Observera att jag håller inte i hylsan, fast det kanske ser ut så. Jag tar inte på den, för att om den spricker så... Jag tror inte man kan dela trumma och... Jag tror att trumman är hela här, att vi måste plocka hela... Hela navet liksom. Så det lär bli nya hjullager och... Hela skiten. Vem vet? För nu blir det väl i stort sett att drivaxeln ska ut, så jag ska hämta en oljepyts. Nu kan det bli så att det blir massa olja där. Ja, lite som en Donna 60 eller vad som helst. Ja, men det där borde vi kunna reda ut, tycker jag. Ändå fint här på helgen att komma upp på morgonen. Och... Det här känns ju lite fel att göra med de här verktygen, men nu är det de verktygen vi har, så nu kör vi med dem. Det är bara låsbläckarna som ska bort, och sen ska den här bort också. Ska faktiskt hämta en annan liten låda och lägga den där i. Kan vi köra med mejsen, tror ni, eller? Eller sitter det så hårt? Nej, det satt inte hårt, det satt bara lös. Det här är rätt smidigt, oftast på större lastbilar och sånt här, på brukar sån här brukar aldrig vara några större bekymmer. Svåraste med den här är väl hitta delar. Jag har skrivit på lite annonser nu och försökt få ta på en hel lastbil till, men för typ 5000 spänn. Då är det billigare än att hålla på med. Så. Såg ni att lagret kom? Och vi kommer ju ändå behöva göra rent och fixa och trixa här, så att det här är inte jätte nu. Jag vill ju inte ha 20 ton grus här i, men alltså, kommer det någon jävla dammkorn så skiter jag faktiskt i. Jag tror vi åker på nya lager och allting, så. Den där såg jävligt fin ut. Han har inte gått långt, han har, det sa jag aldrig. Han har bara gått, han har inte gått 30 000 milen, för att han har varit husbil. Jag måste lysa. Det här flaket är för lågt. Jag har tagit i skärmarna. Så kan vi ju inte ha det. Åh jävlar vad drängt det var där inne. Nu är jag tillbaka.
med mina specialgjorda skruvmejslar. Nu får vi se då, om vi kan lyckas. Vi måste släppa. Jag tror hela händelseförloppet har varit så här. Bromsen har hängt sig och låst sig. Ljuslindern har ju läckt, så är det ju. Den har väl hängt sig och låst sig och varit dum. Och då har de tagit an hjulet och sopat på trumman så mycket och bara går för att få loss. Vilket man gör, det är så man brukar göra. Och då har de inte fått loss det, så då har de ju bara, ja, spräckt trumman helt enkelt för att det har gått så tungt. Vilket alltså är väldigt lätt gjort. Lätt! Där skulle man ha gjort innan man sopar på trumman då. Men jag fattar också om man står någonstans efter vägen att det är inte det man kommer göra. Så jag svartmålar ingen, utan det är som sagt. That's it. Jag ska dra en anekdot här nu. Ni gillar ju det. Tåg åker förbi. Nu har jag väl så bra mix. Nu hör ni väl tåg och allting. Så, ja, skitsam. Det var en bonde som kom till mig med en trumma från en gammal lastbil. Den här agerade alltså spannmålssläp idag. Och sa att du, jag är mitt i skörden. Min trumma har spruckit. Och jag har hydraulisk broms på vagnen. Jag måste ha det fungerande. Ja, det går bra, så jag. Så jag gick ut och tittade mitt stash bland alla gamla avkapade lastbilar och skit. Och nej, jag har ingen trumma, för det var en Scania. Och jag har aldrig haft på mig Scania. Jag har haft avkapade Volvo Viking, Titan och sådär. Ja, nej. På grund av att det är enkelt att hitta hjul här ikring. 11.020, 9.020, alla de här ringfällorna. Sagt och gjort. Ja, nej, jag får inte ihop det. Jag är ledsen, så jag. Men han hade liksom... Den var ungefär så här, den var spräckt så här, och så hade den fläckt ut på grund av att han hade ju bromsat givetvis då. Och så hade det huggit stopp och så hade det ju blivit. Så jag var där och tittade, och det hade ju inte, backen var ju lite skadad, den var avhuggen. Men jag sa, det här kommer inte du märka på den här, så det här är ingen för funktionens skull då. Svetsa upp trumman, så. Nej, alltså svetsa upp en gjutjärns bromstrumma. Nu var ju det här, du ska höra han köra runt på gärdena, men i alla fall, alltså nej. Nej, jag tror inte det, så jag. Ja, men jag ska köra hemma, jag ska bara köra på grusväg, min egna grusväg här. Jag ska aldrig på vägen, alltså det, bara det finns någon broms när jag kommer ner på laggårdsplan. Nej, det går aldrig, så jag håller på med. Men svetsa skiten bara. Ja, okej, okay. Så jag gjorde bara riktiga fogar. Värmde, det är ju gjutgods, så det var ju inte så lätt. Pressa tillbaka allting. Svetsa med gjutjärnspinne. Nej, det var det inte, rostfri pinne så här. Och sen så hamrade jag det med tryckluftshammaren som ett helvete då. Och på insidan så snurrade jag trumman och körde med någon jävla, ja, typ lamelltrissa. Se vad man vill. Det funkar sen. Och det, jag vet inte om man har bytt trumman idag, det här är många år sedan. Men det har funkat, det är helt otroligt. Men det går ju inte på en sån här, alltså, och man, det gör man inte. Men jag var bara så kul, jag kom på det nu när jag pratade om det. Nu ska vi kunna få den här, om jag slutar blarra bara. Titta, såg ni? Nu hoppas vi då. Vad är det vi kommer se? Olja! Fanta! Oj, oj, oj. Det var en helvete fina band. Djurcylindern är ju paj då. De där banden är, vet du fan om man kan rädda. Jävlar vad synd. De är ju så jävla fina. Man kokar dem med gasvätsen, tror ni, och värma ur. Många kommer skrika, din jävla idiot, och fattar att du inte kan. Grejen är att jag har gjort sådana saker och det har fungerat. Man kokar dem med gasen tills det inte kommer någon mer. Och sen så bara... Ja. Axeln är fin, det är ingen lagersnurr eller sådana där härligheter i alla fall. Så där ska vi kanske linda in den här jävla pistrasen här bara. Så att det inte kommer in massa skit där. Och så lindar vi runt den här och så sätter vi en stripe bara där sen. Eller så offrar vi mina gamla handskar. Men jag gör så här, jag tar andra sidan också så jag vet vad jag ska göra. Och sen återkommer jag helt enkelt. För ni behöver inte se två sidor, den andra sidan ska ju vara enkel. Resultatet av mäckningen har vi här då. Det vi visste, det här är ju en summering nu för oss alla. Det vi visste, sprucken trumma. Inget ont under isen, vad heter det? Inget ont under mossan. Nej, inte fan vet jag vad det heter. Ja, det var ju där då. Oljigt, kladdigt. Men nya band, synd.
Då tänkte jag, andra sidan då, den är ju bättre. Ja, det var den. Trumman är schysst och hel. Det ser bra ut, men jag tycker ändå... Se om jag kan börja med ner här, ser ni. Det är ändå flötiga band liksom. Och det här är bakaxelolja om man tar på här. Det luktar här. Så är det bakaxelolja. Så det kräver ju nya packboxar där inne då. I trummorna. Så i stora drag så kan det ju kräva omskodda band. Synd, för de är ju typ nya. Men det brukar inte gå att koka rent om. Jag kanske är villig att försöka, men jag tror verkligen inte det. Och sen kräver det någon begagnad eller ny trumma. Är det en ny trumma som gäller så blir det nog två nya. Hittar jag en begagnad så är det bra. Hittar jag bara begagnade grejer så slår jag ihop det med det. Det är det som krävs, det är shoppinglisten. Och sen krävs det ju nya däck då, 650-16. Oklart vad det är. Fram sitter det helt nya däck. Och där ser ni hur det ska se ut med den här navkåpan också. Där sitter den där Bridgestone Blissack, små. Han är jättelätt styrd. Jag tycker de är lite för små. Bak vill jag ha lite högre. Ja. En ganska trevlig kära. Jag gör så att när jag håller på så då spar jag drivaxeln, jävla pappskalle, men jag spar drivaxeln på den här sidan. Jag lägger dem höger på höger och vänster på vänster. För nu är det så här att det här finns ju, det här är ju forskning och sånt, och det är ju givetvis hur man själv tycker, men sätter man dem så de går åt fel håll och kan de spricka. Jag har varit med om det, så jag vet att det kan ske. Om det sker för att axeln är utmattad eller inte, jävligt oklart. Skulle jag ha två höger axlar så skulle jag ju använda dem på vänster sida också i värsta fall. Så enkelt är det ju. Men kan man hålla reda på dem så, och säga, ja men ni backar ju. Fast du inte backar 25 000 mil eller 24 000. Du har ju förhoppningsvis åkt ganska mycket framåt men du inte backar hela livet. För då lär du ju ha problem med annat. Men han har gått 24 900, 1925 då. Ja. H för höger, ytterlager och alla grejer. V för vänster, allting ligger i rena burkar. Det här var väl i stort sett det jag behövde ha. Lite hylsa, maskeringstejpen var bara för att tejpa runt raserna. Den här är jättebra. Rodak heter den. Jag har mer och mer börjat gå tillbaka till de här ifrån de här jävla elverktygen. Elverktygen känner jag, det är bättre för händer och sådär, för den här blir kall när man kör mycket. Men det är alltså, batterier och fan plastskit alltså. Det här är Big Mama liksom. Jag har även en större med entumsfattning, men det har inte jag luft till. Jo, det har jag nog här ute, men jag har inte luft till det i garaget. Och folk säger, varför, hur fan kan det vara en som var förbi nu? Hur fan kan du stå? Du är 35 år och står ute och håller på. Varför kör du inte in? Nej, just för att problemet kommer bli när jag inte heller hittar delar. Nu har jag ingen brådska. Jag kan ta ett år om jag vill. Spelar ingen roll. Och jag är van vid det här. Bergtäkts blues, som jag brukar säga. Och man är, har en container och ifrån den jobbar man. Jag får ju dock springa till garaget och hämta grejer och sådär, lämna grejer. Men jag tar heller det och inte behöver känna någon stress. För att vad det verkar så är det ganska svårt med bromstrummor då. Nu har jag säkert löst det här, för den här filmen kommer ju säkert ut några månader. Men ja, har jag inte gjort det så får jag försöka be er i en short sen om någon har en sån här. Det står ju husbussar överallt, jaktstugor som är såna här. Jag har hittat ett sekretariat på en ridtävling som är en 508. Jag ska ringa till dem nu och fråga om de kan ha en sprucken bromstrumma på den de sitter i och kuckelurar. Och jag kan ta deras hela. Nej, men det var väl allt. Det var väl en liten tråkig, nej fan, en liten lättsam film. Men... vi ska ju någon gång få fart på det här. Jag ska bara kolla så att batterien ligger av nu. Det gör de, ingen nyckel här. Ja, den är ju snygg. Och den kommer faktiskt bli jävligt frän om man gör den här till biltransport. Den kommer bli sjukt jävla cool alltså. Jag tror verkligen på den här. Det ska bli intressant att ta bort flaket sen. Jag ska klart att den funkar. Kanske besikta den. Och sen ta bort flaket efter det. Och åka in och väga den hos polisen och se vad den väger. Och väger den inte multum då, då bygger jag om till biltransport. Väger den multum, då får jag väl ha det här flaket och ha den som flakbil då. Eller Brittas husbil kanske. Ja. Som sagt, 80 blåser inga problem. 90 går bra, 100 är väl mer eller mindre en mardröm. Men vem vet, nu är jag ju på gång med axeln här bak. Det är inte mycket för att riva den axeln nu, det är några kramper på stötdämpare. Sen är axeln borta. Det finns ju bussaxlar. Vi får se vad jag kommer över. Det kan ta ett år innan nästa film kommer på den här. Men som sagt, den är en kaxig jävel och den är jävligt ball. Tack för att du ville följa med denna soliga höstdag. Hoppas vi syns i nästa film.
Ja. Ja, ja. Då var den filmen slut. Tack för att du tittade. Hoppas du gillar den. Gilla, dela, prenumerera dina vänner. Så kan vi göra fler filmer. Jag drar på nästa jobb. Adjö.